välkomna till Gullarullans kanal, Gullarullans äventyr. Det är jag som är Åsa och så har vi Johanna, Zorro och Dora. Och vi åker runt i vår husbil som vi kallar Gullarullan. I den här filmen, dag 3 på vår Sverige-turné som börjar lite på västkusten, åker vi nu till Farouk och Bollebygd och sen vidare till från Västergötland till Halland, där vi upptäcker nya spännande ställen. Häng med! Här är bruket utanför. Ja, jättemysigt ställe där man kan äta och ja, köpa grejer. Ja, det verkar ju så. Om du är osäker kan du skicka en bild. Ja. Men är du inte osäker så tror jag att jag försöker ha det så tar. Jag tänker att man sätter sig där inne. För, kolla här då. En dubbeldäckare. Brukets glassiga buss. Ja. Men vad är själva restaurangen då? Här kanske? Här inne kunde man ju sitta. Otroligt mycket fina grejer här och de har grillkvällar och hjärterum, vackra ting att älska, 2 våningar med möbler, inredning, blomster och inspiration. Sure.
jättefina grejer här. Men husbilen får ju inte rum med något. Men man kan ju njuta. Jag har de vackra blommor i dalior i badkar. Tänk vad mycket fint det finns. Samtidigt så har man det mesta man behöver. Men det är fint att inspireras av vackra ting. Nu har hon fått ny panna, så nu ska han instruera lite hur vi gör med displayen och så vidare innan vi börjar lassa runt. Det måste funka några dagar i alla fall. Har det gått bra nu då? Ja, det har gått bra. Ja, det har gått bra. Så nu har vi panna. Ja, ni har den nya pannan. Nya pannan med elpatron och allt. Vi kopplar i strömmen så vi ser att den är, ja, så den fungerar. Och sen kan vi gå igenom hur, ja, det vore bra. Väldigt bra. Nya pannan. Jaha. Och här är displayen som Farouk ska gå igenom. Ja, det gör inget. Vi städar sen när vi kommer fram. Så. Så, då får du berätta allting. Hur man gör och allt. Hur man gör. Ja, så att vi får värme. Nu har ni frostvakt först. Vi börjar med den. Den det där ligger där. Det. Mm. Ja. Och då man bara, nu är öppet, och man vrider den och trycker den och den är aktiv, alltså stängt. Nu är den öppen? Nej, den är stängd nu. Det är stängt. Ja. Men då, om det blir kallt, då släpper det. Ja, den släpper jag automatiskt. Släpper. Ja. Så och då man vrider den. Man den och trycker den. Okej. Okay. Och igen där. När den är våren, men stått tom. Ja. Vatten är kallt. Mm. Ofta, det första som folk ringer att den frostvakten aktiverad går inte. Ja. Och det är bara att vatten är för kallt. Mm. Runt 4 grader neråt, då ska den släppa. Okej. Okay. Så det, och man kan värma upp den naturligtvis. Jag en liten påse med varmt eller någonting. Eller man kan aktivera eller köra pannan. Ja. Så det blåser lite värme. Ja, perfekt. Vad bra. Nu har ni hört faktiskt eller föråret kom den där manöverpanelen nyare. Okej. Okay. Det är bara... Där var det massa symboler. Ja. Då kommer det temperaturen på husbilen. Man trycker på den där och vill ha uppvärmning. Okej. Okay. Eller ventilation. Man kan ha ventilation också och trycka på den där. Och då är ni ställd på 22 grader. Man kan gå ner. Kanske 20. 20 blir bra. Ja. Och då är aktiv redan nu. Oh, gud vad och bra. Sen kontor. Sen kan men man vad är ha, ventilation då? Ventilation att du bara du kör med luften så den bara cirkulerar. Och nu ser du cirklarna. Ja, då håller den på att landa eller... Ah, nej, den håller på värmen. Då startar pannan. Okay, det var på 20 grader och då hände ingenting eftersom den känner... Alltså där har vi... Då förut den där funnits här, va? Vi flyttade upp. Yeah. Den känner av vilken temperatur man har. Mm. Och nu är på gång helt enkelt. Ja, och så ser man ju att det står uppvärmning där högst upp till vänster. Och sen är det aktuella temperaturen är 24 grader där. Aha, okej. Okay. Japanna. Då går vi till temperatur, gas och då kan du välja 900, alltså där har du antingen gas eller el, så du får välja 900 eller 8800. Mm-hmm. Och där är 900 på de där ställena som säkringen är bara 6 ampere. Italien, Spanien och de där trakterna. Mm. Säkringen i stolpen är väldigt 6 ampere. Mm. Och då kan man köra med 900 watt. Okay. Så kör vi på den där. Mm. Då han första valet är alltid ström. Mm. Så han väljer. Och nu kommer han klicka till. Eller han känner av att den är kallt fortfarande. Kör inte. Då kan du välja 900 eller 8. 1800 och då han kör första hand med el tills
han känner av att den räcker inte. Temperaturen. Nej. Och då han växlar och går upp till gasdrift. Mm. Så länge som du har stolpen, då kör det hela effekten på el. Det är mycket, mycket billigare än gasolen. Ja. Så det är det. Mm. Nu luktar det lite konstigt, bara att pannan är helt ny. Ja, ja. Och luktar lite just ny doft. Ja, ny doft, ja. Mm. Och sen det var det. Mm. Om vi, nu backar vi den. Gas. Sen kan vi ha lite olika ställningar, alltså varmvatten tillkopplat. Mm. Och då vill du får välja 40, 60. Vad brukar man ha? 70. Alltså det är 70 max. Nu är den säger att den är 70 eftersom vi har inte fyllt med vatten och han känner av den är redan nu är 70 här. Okay. Så normalt tycker jag 60 är okej. Okay. Okej. Okay. Är det varmt nu? Ja. Ja, jättevarmt var det ju. Oj. Man ska aldrig blockera dem. Nej. Så det ska det alltid vara öppet om där. Sen. Till och med i garage som folk stänger den och det är fel. Ja, det ska alltid vara öppet. Ja. Så alla ventiler öppna och inte blockerade. Nej. För annars blir det kondens. Ja, och sen är det är jätteviktigt att den cirkulerar luften hela tiden. Ja. Alltså det är ungefär 6-8 gånger per timme cirkuleras hela mer antar jag. Det beror på hur fläktmotorn är på och vilken temperatur man vill ha. Mm. Men det cirkulerar hela tiden så det är viktigt att den hela tiden tar in fräsch luft och värmer upp det. Och vad jag förstår, det gick ju bra att bara sänka, men om man stänger av, då var det ju bara stänga av eldrift eller där. Ja, eldriften har vi stängt eftersom den går på gas. Ja. Jag förstår inte riktigt frågan. Nej, men om det är varmt ute och man inte behöver man ha den på hela tiden, eller så man ska aldrig stänga av den. Jo, det är alltså värmen, alltså då går du på sommarläge, då sänker du temperaturen. Ja, det är så alltså, jag menar. Välja, ah, okay. Vi kan titta på det här. Du kan välja bara varmvattenläge, alltså sommarläge kallas det. Ja, okej. Okay. Och då vi går ner, den lås upp. Mm. Vi går ner på 30, nu börjar det bli varm här alltså, så vi ska gå på 24 så vi stannar pannan. Och där vi går dit. Och sen försöker jag att hålla 24, vi går lite till. Så, det var det. Mm. Vi stänger och vi startar om från koppling. Och det är hemknapp, säger han. Mm. Och sen vi trycker en gång till. Så när man inte ska ha varken värme eller varmvatten, då stänger man bara av? Då man bara stänger av. Ja, ja. Man behöver inte ställa in något, utan man trycker bara på, vad står det där? Frånkopplingen. Frånkoppling i mitten och sen rumtemperatur och sen varmvatten kopplat står där. Och där du väljer du, nu står det på 60. Ja. Och det är ganska bra, man kan på vinterhalvan vill ha mycket, då kan man gå till, han vill starta till 60 eftersom vi fyllde med vatten som var inte rätt temperatur, då han börjar värma upp där. Mm. Och den går på gas naturligtvis. Ja. Sen är 70 har vi max. Mm. Och det är ganska mycket. Ja, så jag tycker att det är 60. Sen är sommarläget, det räcker med 40. Ja. Det räcker gott och väl. Ja. Det var det. Och sen ska vi se tillbaka. Där har du lite annat. Ska vi stänga dörren eller? Nej, det kommer väl inte in. Okay. Nej, det är lite klocka och lite temperatur och lite allt möjligt. Det är inget stort. Man lär sig. Ja. Man kan släcka lampan till exempel. Alltså lyset som blir på natttid och man jobbigt så att det lyser för mycket. Är alltså, det någon liten instruktion om ja, vi får en häfte, något häfte så också så att om vi glömmer bort. I alla fall, ja, då så. Ja, men det låter enkelt när du säger det i alla fall. Ja, men det är inte så svårt. Så sen är förberedd för Agneträd, alltså man kan ansluta med en annan dusa så man kan kontrollera pannan långt ifrån husbilen. Så man startar när man vill komma, till exempel 2 timmar innan man vill ha värme. Så, oj, nu regnar det ordentligt. Okay. Där har du en knapp som den är bra att ha, den första där, fabrikationsinställning. Mm. När det blir en fel som återkommer ett par stycken en gång, eller gasolen är slut, det var det som jag vill säga. Att när gasolen till exempel är slut och man glömmer, då blir det felmeddelande. Okay. Ibland är det bra att man nollställer den, alltså ställer till fabriksjusterat. Mm.
det är bra att man faktiskt en gång per år att man gör det, bara att den kan vara till exempel, man kan ställa den på nattläge och då sänker det temperaturen, eller på lite olika information, som då samlas det ganska mycket som är inte oanvändbar, men han har på baktankarna den hela tiden, så det är bra att man en gång per år nollställer den, att helt enkelt gör det. Alltså mer ska ni inte, det allting står tydligt, den är faktiskt en av dem att jag gillar den, den är faktiskt ganska mycket och ändå samlat på en och samma ställe. Jättebra. Så det backar vi och där och frankoppling, nu är vatten är på 40 grader grönt, som allting fungerar som det ska. Och där och frankoppling. Och där visar det hemknappen om man ska trycka. Det var allt. Ja men perfekt. Så nu om vi vill, och värmen är på nu. Värmen, eller? Ja, men nej, nu stängde vi. Nu stängde vi. Ja, vi har 24 grader. Så ja, det behövs inte göras mycket här. Nej. Men det får inte nudda någonting. Det är bra. Ja, det är ingen fara. Nej, okay. Men när vi är här, alltid. Folk stoppar lite saker kring där, som hittar en lucka eller här. Försök att låta den vara i fred. Den gränsen, eller alltså, 20 cm eller något. Fylla med saker och ting. Jag måste andas. Jag måste andas. Och när det är sängen är jag sett att det blir ganska stängt i alla fall. Så till och med om det blir överhettning. Och då kommer det att säga en lampa som är överhettning. Försök att ta då öppnar vi bara den. Eller, där har de installerat en. Ja, vi får testa. Det kanske ibland behövs att man monterar en till. Att det kommer ännu mer luft in. Det är trots allt, jag ser det ganska tät här. Och jag gillar inte det. Nej. Så kanske nästa gång en liten ventilationsgall. Lite större. Eller man kan öppna här också extra. Den hade jag hemma. Jag tyckte att det är så ful med hålen. Så perfekt. Det är bara en liten prydnadssak. Det är bara en liten prydnadssak. Så jag har lite den gamla. Hade du inte i rosa eller? Ja, precis. Ja, men man får måla den. Ja, man får måla. Det kan vi göra. Ja, nej men jättebra. Tack snälla. Absolut. Men det ska vi nog klara. Men som sagt, annars läser vi instruktionsboken. Ja, om det är något som... Är ganska... Och så har vi ju filmen nu som vi kan titta på. Ja, absolut. Så det ska nog gå bra. Det ska gå bra. Ja, jag tänkte så, den där kände jag inte igen, men det var ju din. Nej, det var det för att komma åt. Ja, jag fattar. Nu har jag flyttat lite grejer här. Så är det något som... Oj då, nu får du montera om hela pannan. Den är tät. Ja. Tänk på den där. Ja, jag förstår. Vi får öppna dörren där lite ibland då, om man har värme på. Och sen om det händer någonting så vi får göra lite extra lucka. Och så att den andas lite bättre. Ja, jättebra. Bra. Nej men tack snälla då. Absolut. Tack. Och lycka till. Tack. Nu är det bara att fixa ordning. Johanna ska fixa ordning husbilen och lägga madrasser och saker på plats och fylla skåpen som vi var tvungna att fylla för installationen av den här lilla displayen. Men det känns jättebra och jag tror det kändes enkelt när han förklarade i alla fall. Så att jag tror det blir jättebra. Och han kommer ju förmodligen på Skara-träffen, så att är det några frågor så får vi väl fråga honom då helt enkelt. Men nu fortsätter resan! Nu har vi fått en ny panna. Så där har han bara satt någon plugg. Där den förra lilla, vad ska man säga, displayen var ju inte, men den manuella displayen. Och nu har vi en elektronisk display. Som jag inte alls vet hur den funkar, men den har Åsa. Den har Åsa filmat, så den ska hon förstå. Så nu ska jag, bädda allt. Här är tomt. Allt som ligger här. Och där ska jag bädda upp i sängen igen. Jag önskar mig lycka till. Så där, jag lyckades få upp allting igen. Så nu är det allt i sängen här. Grejer. Och det här får jag ställa ner på golvet. Här är tomt. Tomt med grejer. Jippi! Nu kan vi köra. Mot Varberg och Morup. Nu lämnar vi Farouk och autokaravan. Och ger oss ut i regnet. Först ska vi till Butik Harmoni.
som ligger i Hula. Och sen ska vi till Morup. Och sen kanske vi ska till Varberg. Och sen ska vi kanske till, eller sen ska vi till Skara och Husbils och Annikas träff i Stora Ekeberg. Det blir superspännande. Och nu har vi panna. Nu är vi på väg. Vart är vi på väg? Vart är vi på väg? Vart är vi på väg, slingan? Ja, vart är vi på väg? Hur känns det att köra? Det känns jättebra att köra. Ja, ja, det är jättekul. Men ny panna, det måste ju vara någon speciell känsla, eller hur? Ja, visst. Det känns varmt i rumpan. Ja, mot Hula då. Hula kjol. Frågan är vad vi är i för landskap nu, vet vi det? Nej. Vi får kolla på kameran. Ja, och det står inte på GPSen. Kan det vara Västergötland? Bohuslän är vi ju inte i än. Och in Halland är ju lite längre ner, va? Ja, jag vet inte. Jag får helt enkelt googla. Det är roligt att lära sig lite geografi och var landskapsgränserna går. Jag har ju mitt lilla system med tips och ställen. Indelade i landskap. Då måste jag veta var landskapen ligger. Då blir det ju svårt. Ja. Vi är i Västergötland. Titta, där var en sån fin bro som vi tycker om. Stenbro. Ja, fick vi se den då. Så Västergötland är vi i än så länge. Här var det någon liten Forsbergs fritidscenter, husbilar. Det är bara Julie Andrews som fattas här, som springer över kullarna. Alltså det är så grönt. Det är säkert, det är någon gång mitten av maj och det är, det är tisdag i alla fall. Grönt och skönt. Vi är på väg 41 mot Varberg, men vi ska till Hula, Morup, kanske Varberg och sen Skara, Stora Ekeberg. Väldigt grönt och fint och tjusiga vägar. Så väg 41 får godkänt, eller hur? Ja, än så länge. Vi har bara åkt 2 kilometer på den här. Ja, men godkänt 2 kilometer då. Där var det lite fina graffiti på tomatodlingarna eller något. Nu är det Varberg till vänster och Borås till höger. Men Borås har vi ju redan upptäckt, så nu är det mot Varberg. Men den får ju stanna där nu. Den ska svänga nu. Nej, men jag menar att de ska bakom. Ja. Och vi närmar oss Halland, så att det blir ett nytt landskap på Gullarullans bucket list över Sveriges alla landskap. Så det blir trevligt, så att vi vet inte riktigt var gränsen går mellan Västergötland och Halland. Men det är väl här någonstans då. Titta vad härligt. Sundholmen. Är inte det här stället? Hyltenäskulle. Fornminne. Det stod precis nyss Varberg, Halland 1 kilometer. Så nu är det Västergötland fortfarande. Ja, det är fortfarande där lite suttigt. Men du satt och sov, så jag vill inte väcka dig. Men nu är det bra, så gör det själv. Ja, jag kände på mig att vi skulle över landskapsgränsen. Det verkar det så. Ja, landskapsgräns.
gränsskylt. Men då är vi förmodligen i Halland nu. Tror du? Ja, vi måste väl ha åkt en kilometer. Men det kanske var den skylten. Den visade det. Ja. Här står det något om Kullagårdens... Vad var det då? Café? Falkenberg, Morup, höger. Jag läste på Wikipedia att Morup hade en parkering där det stod sopor förbjudet. Och sen så var Morups enda sopstation där. Ja, jättemärkligt. Vi får väl se om vi kan se den skylten då. Om det var det som var Morups mest kända kännetecken. Nu känns det som Halland och det känns som att havet är nära på något vis. Jag vet inte, det känns som att det är sand. Det är Glommens fiskehamn är rakt fram. Men nu ska vi svänga... Nu ska vi svänga höger här. Vart här? Höger, Glommen 5.